Okej, så där. Hej, välkommen till min kanal på YouTube. Idag så spelar jag ett nytt spel med Hesekiel. Okej. Fast det här spelet hade han och jag laddat ner det, så... Plus att nästa video då kommer man få det på hur hög level jag är. Ja... Om jag är färdig så jag kan bara filma in det med min kamera så kan jag visa alla sen. Ja. Då gör jag det efter jag gör den här och nu... Efter slutet. På slutet av videon. Så gör jag det. Eller då kommer man inte kunna se för jag måste sluta den här videon för att starta en ny. Åh, nu är jag jättesnabb. Då, det här är allting som man gör och där kom det en creeper som man verkligen vill ha. Men det här finns faktiskt och det här finns på App Store och Play Store. För jag kör på iPad, det är därför det finns. Och Hesekiel kör på någon platta som är Hawaii tror jag såg. Hawaii. Mm, och jag måste bara klia mig i facet. Nej, jo, Hawaii heter iPads-företaget. Och det är inte sponsrat alls. Inte av Apple eller Hawaii. Ja. Och det är inte sponsrat att ha spel, så nu vet det inte sponsrat av det. För jag kan gå in i nästa nivå om jag vill, fast... Ja, men först vill du levela upp allt till max här. Mm. Det är så jag också gör, för... Nej, jag kan faktiskt hitta en locka nästan. Det här kommer ta ganska lång tid, upptäckte jag, för det är... Pappa! Vart fast... Och vi är hemma hos mig, det är därför. Jag måste... Pumpkin pizza. Jag håller på att säga pumpkin pizza, fast det är pumpkin pickaxe. Jag måste ha några mer pumpor för den. Pumpkin pickaxe är den bästa. Är det? I den leveln du är i. Okay, jag... Nästa rare är glas. Jag har snart den. Om jag bara hittar mer pumpor som... Nej, jag kan inte köpa så jag får bättre tur med det. Hur mycket måste jag ens... jag måste göra så mycket för att kunna levela upp sen. Ja, för mig kostar det... jag ska se... 19 miljoner. Det är jättemycket. Det är mycket, mycket snabbare. Du kan skäfta någonting. Vad är det? En pumpkin pickaxe. Som ni kan se här. Och nu kan du crafta en till sak också. Ja, det ser jag. På vanliga. Nu kör jag! Vänta, nu har jag pumpkin förmåga eller vad det är. Ja, vilket är faktiskt en med bats. Jag ser att jag kan crafta. Har det inte Halloween i verkligheten, eller hur? Ja, inte för oss nu i alla fall. Ni kanske tittar på den här videon när det är Halloween. Då har ni inte tur. För resten kommer inte vara Halloween. Mer än det där lilla. Craftar det där. Snart ser jag att jag kan använda en borr. Men jag kan inte se hur långt jag filmar. Så snart kanske jag måste sluta videon eller något. För om den är för lång kommer jag inte kunna ladda upp den ens. Om den är över 15 minuter tror jag, då brukar det glappa. Men säg programmet som det är så att ni tittare kan försöka övertala det att det ska fungera bättre. Och också till YouTube. Faktiskt, en gång så filmade jag in typ 40 minuter när jag spelade Roblox. Och då när jag laddade upp det på YouTube, det tog evigheter att ladda upp. Då tyckte jag att videon var bara typ 20 minuter. Så klaga på YouTube, tack. Ja, att de ska fixa det. Ja, för folk kan göra videor som är längre utan problem. Vissa andra. Ja, det är jättekonstigt att det bara för mig. Och också, men jag har inte ens testat. Mm. Ja.
Och en creeper. Men senare kan ni se på riktiga Minecraft och, och se vilket som är, och vad som är skillnaden. Mm. Och ni kanske också får se lite Squirt Mechanic. Om ni ens filmar det. Ja. Vi vill se det. Och om ni hörde en tjej i bakgrunden, det var min syster. Ja. Men namnet säger ju inte. Ja, för snart ska jag kunna uppgradera igen. Och jag slänger BRTNT på skärmen. Jag har faktiskt inte sett den här förmågan ens. Fast jag har haft den här ganska länge. Nu. Collect. Nu kan du hålla in skärmen. Testa. Nu håller jag in. Fast det är mycket bättre om jag bara klickar två gånger. Men kolla på min. Men tyvärr kan inte ni se det då som tittar på videon. Mm. Men kolla, jag har min på level max här. Okej. Ni kanske får se det senare. Om jag filmar på din skärm så jag kanske gör. Jag måste bara få ett bättre grepp här. Plus att videon kanske kommer vara slut snart. Jag ska se hur långt vi har filmat ungefär. Runt 15 minuter. Okej, så jag kommer faktiskt titta i programmet vad det säger. 6 minuter! Va? Jag var filmad i 6 minuter. Ja, för jag hade inte koll på vad klockan var först. Ja. Ja, så... men nu får du se programmet. Och det där är YouTube som jag råkar gå in i för jag bara tog bort det här. Nu kräftar jag en snowball, vilket kommer ge mig 100 till PPS. Gå ut bara. Va? Autistis. Autistismes. Va? I'm feeling lucky. Ja, du måste bara trycka där. Det gjorde jag. Okej, TNT fick jag. Kolla, det är den här nya symbolen. Nej. Du får nu. Kolla, här. Fyrklöven. Vad händer om jag trycker på den? Du bara kommer upp i en ny stor. Vilket inte är faktiskt med games. Okej. Okay. Vi kan gå in där senare. Alltså jag fick en TNT eller något. Kan man ens använda TNT och sådana för något? Vad menar du? Jag väntar, jag ska se... Nej, krut hade du. Nej, jag såg att jag fick en... Nej, jag tror nog att vi behöver avsluta nu. Det har väl inte gått så mycket tid. Okej. Men vi kör lite AFK. Vi kör lite under tiden. För det här är ett väldigt grindigt spel. Men nu vet ni om starten. Det är... Ja, hej då.